Mattias Persson, du avgör matchen här i Västerås. Sätter två straffar. Hur vanligt är det att man sätter två straffar efter varandra? Det sägs att det är rätt svårt att sätta straffar. Ja, det brukar inte vara så jättevanligt, tror jag inte. Man får ett litet övertag, eller det kändes som att jag fick det där. Jag satte den första rätt enkelt och sen så fick jag lägga in direkt igen. Och det kändes som att han inte hade någon koll på vad jag skulle göra. Nej, jag fick lite övertag och det tog jag vara på. Du sätter två straffar, en mellan benen och sen en sprätter du upp. Hur många varianter har man i sin verktygslåda egentligen? Jag har väl några stycken och det var ju absolut två av dem som jag brukar använda som mest. Och känner mig trygg liksom, och de brukar sitta för det mesta faktiskt. Du har spelat här med Brian Inichak, du spelar inte med honom just idag. Men hur mycket har du höjt som anfallare att du har kommit in en spetsanfallare i truppen? Ja, nu spelar inte man idag, men nu var Ludde tillbaka. Jag tycker det har varit tungt ett tag, men redan vid runt jul, lite innan jul, har jag och Robin hållit ihop hela tiden och hittat varandra mer och mer, och Ludde också. Så jag tycker att vi har funnit varandra jäkligt bra nu och spelar bättre och bättre för varje match, och det var det gott inför fortsättningen här liksom. Och sen att Inner har kommit, det är bra för hela truppen liksom. Det är en spetsanfall och det tror jag alla ser, och nu 3 points på 3 matcher liksom, och både breddar truppen och spetsar truppen tycker jag, och jag tror vi andra höjs lite av det också faktiskt, så det är bara positivt. Hur är han som människa tycker du? Hur trevligt som helst. Jag tror det är viktigt när man jag sa det här tidigare till någon, jag vet inte, men jag tror det är rätt viktigt att man får in rätt killar i sånt här läge, men det är inte så mycket kvar i säsongen, och jag tror att det måste vara en bra kille även utanför isen, och det kan jag lova att han är liksom. Han är hur skön som helst och har smält in hur bra som helst redan, så att han har hittat rätt där, så måste jag säga. Ryggsnacket ute på isen idag, mycket heta känslor, spelare som gick av från isen och så vidare. Ja, det var lite, men det var som det ska vara, tror jag. Jag tror det är så här matcherna kommer vara i kvalsen sen om vi tar oss dit. Men det gör ni ju. Ja, det hoppas jag absolut, och det är vårt mål liksom, så att det är inga konstigheter. Men det är kul, det är roligt när det är sådana här matcher liksom. Och det var samma som mot Rögle, Ängelholm liksom, lite samma match, och jag tror att alla vårt lag gillar det, verkar det som, och jag tror att vi höjs av det också. Det kommer en publik från Malmö ganska mycket idag, och var mycket Ljungby, var mycket Ängelholm, men de hörs ganska bra. Nu sitter jag ganska nära dem idag, men har du någonting att säga om fansens betydelse här i de här matcherna som varit på slutet på bortaplan då? Stor betydelse tycker jag. Jag menar, det är skitskoj att det reser, jag menar, det är en lördag kväll 7:30 liksom, och att det kommer så här mycket folk, och Ängelholm var det grymt, och Karlskrona var det bra, och jag tycker ju mer vi har börjat leverera, desto mer har de också börjat leverera, så det är skitkul att vi kan göra det här tillsammans. Lite medgångspublik alltså? Ja, det var du som sa det, men nej. Jag skiter om det är medlemspolitik eller inte, men nu är de här liksom, och då är vi skitnöjda för det, och de gör ett bra jobb där uppe på läktaren, de hörs också, så det är skitkul.